Visst är ljud. Men jag ska inte zooma. Gör sådär. Det här är inte mitt traditionella popprogram. Och den musik som spelas nu, det heter David Sylvian. Och en tysk som heter Holger Suka. Den låter inte Black. Jag använder den som min vignett lite snabbt så här. Jo, det jag kommer göra är att jag kommer redovisa kanske. Det känns som en lektion i skolan, men det är inte det. Så jag tänkte jag skulle redovisa lite grann vad jag har på mig i bokväg. Jag har, först och främst har jag ju varit på Anders Jakobssons vad ska man säga, release av hans bok som heter Mika. Och den Anders har gått från Sune-böckerna och gjort en ungdomsbok och vuxenbok kan man väl kalla det. Boken heter Mika, det är den första i serien. Jag gjorde en intervju med Anders då. Och tyvärr så springer jag dit då utan att ha tittat på att den lösa mikrofonen som jag hade med mig, att det fanns batteri i den. Så att jag tog upp intervjun med min egen telefon då, som jag samtidigt sitter och filmar med just nu, så att ni kan gå ut på nätet och kolla ibland. Så att jag tänkte att vi ska börja med den och jag ska se vad som jag kan återge här alltså. Men Anders har alltså gjort en bok, man kan säga fantasy, och jag har då kallat den en sorts Harry Potter fast med en kvinnlig huvudperson då. Jag har läst ungefär halva boken och jag framförallt tycker att Anders har
här Sune-texterna som han har skrivit, de är ju väldigt roliga och sådär, men det är lite annat sätt han skriver nu, utan nu blir det mer att komprimerat, som han då, från början var den boken på 500 sidor och slutade med på 300 sidor då, på grund av att redaktören då, och vad är en redaktör? Jag gjorde redaktören i den som läser manuset inom så som bokvärlden ser ut idag. Om man har en redaktör så går de in och kollar på texten och säger, ger tips och råd om hur man ska förhålla sig till texten. Och tydligen så har de tagit ner de 200 sidorna för att det var så mycket sex där. Och då skrev jag, eller sa till Anders, att det borde kunna ge ut den som en ren vuxenbok då. Men vi får se hur det går med det. Så att det var först, och sen har jag varit på bokmässan och det tänker jag också redovisa, och därifrån är det artister, tänkte jag säga, men författare, dels en från Sollentuna då, och sedan är det ett par från Salem, och där tog musiken slut och därför blev det så konstigt, men de rök tag i mig, så att eftersom jag hade västen på mig att jag var radiokyrka, så de vill ju genast bli intervjuade. Så det ska ni också få höra. Och sen är det lite, så jag har tagit lite ljud, kan man väl säga. Vad brukar man säga? Jag tänker på naturljud, men inte naturljud jag är ute efter. Men stämningsljud kallar vi det. Ja, så det som jag kommer spela upp är då det bästa som jag har fått upp i ljud, för jag har försökt trycka upp ljudet i mitt eget musikprogram då. Men de intervjuer och det som jag har, de har jag lagt upp på YouTube, så om ni slår på Mikael Vassara så kommer ni hitta dem här om ni är mer intresserade. Men jag tänkte att jag åtminstone redovisa det jag har försökt mig på, det kan finnas en poäng i det. Thank you.
Hur byter man från Sune till Fantasy? Absolut, med Suna. Suna verkar ju ändå drama på något sätt om man ska jämföra. Och Mika är fantasy. Ja, där ska jag försöka, jag förstår att det här blir lite svårt att uppfatta vad som Margot håller på med. Men det viktiga kanske i det här, det är ju att Anders Jakobsson har gått från att vara ren barnboksförfattare till att bli, vad heter han, mellanstorsförfattare kan man väl kanske kalla det då. Och det är min fru som ställer frågor. Hon brukar vara med mig. Hon hade faktiskt läst mer av den här boken än vad jag hade gjort. Så att hon räddade mig. Men även en person som jag, som inte är journalistiskt så erfaren, hittar i alla fall vägar fram. Och det som min fru frågade om, det här med drama. Ja, Anders är lite lummig och suddig tycker jag. Han tycker väl egentligen inte att det är så stor skillnad på det han gör mellan böckerna. Jag vet inte varför han tycker så, men han gör det i alla fall. Till den här boken så har faktiskt Anders skrivit musiktexter, och de finns på nätet. Han har skrivit, hur man säger, som ett filmmusik till en bok, vilket var lite intressant också, vilket jag inte visste. Men jag spelade i alla fall in, vad ska man säga, låten som, om det blir en film av det här, möjligen kommer vara den som kommer användas. Thank you.
fick jag till exempel då en tanke från ett tv-program jag hade sett som handlade om en kvinna som hade blivit knivhuggen i magen av sin man samtidigt som hon var gravid. Vilket då är ett litet dilemma i svensk lagstiftning, eftersom du inte kan sätta dit någon för våld eller mord på ett foster till exempel. Så att det är lite annorlunda twister på det hela. Jag har haft en professor som har läst boken, och det som händer i boken skulle kunna hända på riktigt. Och hon, Madeleine Leijonhufvud, Sveriges första kvinnliga professor, så att hon var bland annat med på programmet. Och hon anser att man skulle kunna lagstifta så att du kan ge ett foster rättigheter i magen men ändå tillåta att en kvinna får göra abort. Och det jag tyckte var lite intressant. Som jag fattar rätt så är det, i Sverige har vi inte så att jag ska inte göra det, men om jag mördar en kvinna som har ett foster, så blir det inte två mord utan det blir ett mord. Är det så nu i Sverige? Exakt så är det. Och problemet då som jag skrev in i boken, det var att den du hittar din kniv med DNA och allting från kvinnan. Du vet att det är så. Men jag som då har gjort mordet har gömt kvinnan. Och då ställer man sig då frågan, kan man sätta dit mig för någonting? Du har ett foster som du är säker på att jag har mördat. Du hittar inte kvinnan, då har du inget mordoffer. Så det är den vinklingen, och det var därför jag ville, eftersom jag själv inte är jurist, så ville jag få Madeleine Leijonhufvuds respons på det. Så jag mejlade faktiskt.